Hej och välkomna till den här otroligt viktiga manifestationen. Jag heter Matilda Ekeblad och jag är förbundsordförande för Moderata ungdomsförbundet. Den här manifestationen är viktig. Viktig för att visa att vi står på samma sida som frihetskämparna i Ryssland. Viktigt för att visa att vi är med i kampen för mer demokratiska rättigheter. Viktigt för att visa att vi gör det vi kan för att motarbeta regimen. För regimen har gjort alldeles för mycket, alldeles för länge. De tystar oliktänkande. De invaderade Georgien när de började bli mer demokratiska. Och de ockuperade Krim. Det får vara bra nu. Det får vara nog. Det här märkte man inte minst i helgen när Navalny blev fängslad på Rysslands gator. När de hade demonstrationer för att de kräver frihet. Och de har fått nog, vi har fått nog. Och därför är den här dagen viktig för att visa att vi står på samma sida. Att jag är med er, Moderata ungdomsförbundet är med er och Sverige är med er. För demokrati och frihet är inget vi får ta för givet. Även om vi idag kan fira att det är 100 år sedan kvinnor fick rösträtt i Sverige, så finns det länder inom Europa som inte har grundläggande demokratiska rättigheter. Och här ska alltid MUF, Moderata ungdomsförbundet och Sverige vara en garant för frihet och demokrati. Inte bara EU utan hela Europa. Därför är jag jätteglad att så många är här idag och det är talarna som ska tala för mer frihet och demokrati och för den här dagen. För det här måste vi göra tillsammans. Det är inget man kanske löser på en dag, det här är inget man löser ensam. Men tillsammans för fred, frihet och demokrati så kommer vi kunna göra det här. Tillsammans med hjältarna som slåss varje dag i Ryssland för mer frihet. För jag är övertygad om att de som slåss för friheten idag är de som kommer välta regimer imorgon. Och därför så är jag otroligt tacksam och glad att just ni är här idag. Och med det så skulle jag vilja hälsa välkommen till vår partiledare Ulf Kristersson. Tusen tack Matilda, och ditt och andra unga människors internationella engagemang är viktigt på riktigt. För vi är en del av en mycket större värld. Friheten där är lika viktig som friheten här. Det ni gör idag för fred och frihet kommer avgöra många andra människors framtid. Så tack Matilda. Välkomna hit. Vi samlas ju idag för att visa vårt stöd för den demokratiska rörelsen i Ryssland. Vi var många som följde demonstrationerna häromdagen. Det var ett imponerande mod som vi såg. Människor som trots hot om våld, hot om att bli fängslade, gick ut för att protestera för demokratiska fri- och rättigheter och mot Vladimir Putins auktoritära regim. Regimen svarade med att brutalt slå ner på demonstrationerna. De arresterade tusentals, gamla som unga. Så agerar en rädd rysk regim. Som vet att korruption och stölder håller på att avslöjas, att folket har fått nog och ser rakt igenom propagandan. Det är också därför den ryska regimen gång på gång angriper andra rörelser för frihet och demokrati. Ukraina, Belarus, Georgien. Listan kan göras lång. För Putin är inte bara ett hot mot demokratin. Han hotas också av demokratin. Av att det ryska folket ska se att det finns andra alternativ. Idag ska vi visa vårt gemensamma stöd. Precis som så många av oss gjorde när muren föll. När Estland, Lettland och Litauen vann sin frihet. Eller som när jag själv för 30 år sedan tillsammans med ryska vänner samlades på Manegetorget i Moskva för att kräva ett fritt Ryssland undan Sovjet. De demokratiska krafterna i Ryssland ska veta att vi står bakom dem. Att deras kamp också är vår kamp. Inte bara Sverige, Norden, de baltiska staterna, utan hela den fria världen. Därför måste vi också samla ett brett stöd för en rakryggad europeisk Rysslandspolitik. Som i ord helhjärtat står upp för den demokratiska oppositionen och i handling vidtar nödvändiga åtgärder mot den ryska regimen. I lördags, när polisen
fängslade fredliga demonstranter runt om i Ryssland. Då tog jag kontakt med några politiska vänner till mig. Politiska ledare som jag känner väl och som jag vet har ett engagemang som sträcker sig långt bortom deras egna länder och långt bortom deras dagliga ansvar. Jag är så glad av alla dem tackade jag till att vara med oss här idag. Allra först vill jag med mycket varm hälsning lämna över ordet till Norges statsminister Erna Solberg. Erna. Hello friends, and I would like to thank Moderaterna for taking this important initiative. Europe's voice is stronger when we stand together, and I believe we need to stand together now to say the following. We call for Alexei Navalny's immediate release. Our foreign minister called for Mr. Navalny's release in a recent meeting with Foreign Minister Lavrov and made clear that we hold the Russian government responsible for ensuring Navalny's well-being and fundamental rights. We have previously called on the Russian authorities to investigate the poisoning of Mr. Navalny last August. The Russian government has serious questions to answer about the alleged role of Russian state bodies in the poisoning. This week, we saw a number of demonstrations in many Russian cities. We are concerned by mass detentions of peaceful demonstrators in Moscow and other Russian cities. They should be released without delay. The Russian government demonstrates blatant intolerance of dissidents and is persecution of Navalny and other opposition leaders. The violent crackdown on protesters across Russia last Sunday was not in line with Russia's international commitment to guarantee freedom of assembly and expression. So my government will continue to stand with Europe in reacting to human rights violations in Russia and our common neighborhood. So thank you, and once again, Ulf, thank you to Moderaterna for this important event. Stort tack Erna. Norge och Sverige är två viktiga röster i Europa. And so is Lithuania. I now leave the floor to my very good friend Gabrielius Landsbergis, the brand new foreign minister of Lithuania. Gabrielius, please. Dear Ulf, thank you for inviting. I'm sorry that I'm not in the most conference-like opportunities here. I'm in the kind Brussels. But nonetheless, we've just recently had a discussion in Foreign Affairs Council regarding Mr. Navalny and how Europe should react to it. My position was that only expressing our emotions is not enough. We need to firstly demand his release as well as his wife's release, but now we know that she's already free, as well as 4,000 people, almost 4,000 people that were detained during the last protests that were taking place in more than 100 cities across Russia. We've discussed and the possibility of sanctions. So even though that decision was not found that the sanctions should be applied immediately now, it was agreed that we will get back to this question if after the 2nd of February Mr. Navalny is still kept in the prison or imprisoned for a longer period. But we need also to see a broader picture here. I think that events in Moscow and other cities of Belarus remind us of what happened last year in Belarus. People wanting a meaningful choice, wanting to participate in meaningful election and to elect democratically their own leadership that wouldn't be imposed on them. So we have to be very strong about two things. Firstly, Europe and like-minded countries need to ask for Navalny's release. This is a humanitarian cause. This is a cause for democracy. But also we need to stand with the people who require basic rights for their liberty, for their democracy, for respect by their government that is not allowing their leaders to participate in the election. This happened in Minsk, and it's very likely that the same things will happen in Russia one day. The change
is coming, the change is in the air, and we need to support it. Thank you, Ulf. Thank you so much, Gabrielius, live from Brussels, as you all could see. Thank you so much. I now have the great pleasure to introduce Tsana Nemtsova, the founder of Boris Nemtsov Foundation for Freedom. Tsana herself participated in the demonstrations last Saturday. Please, Tsana. My name is Zhanna Nemtsova. I'm the eldest daughter of Boris Nemtsov, a Russian opposition politician who was killed in Moscow almost 6 years ago. And I'm the co-founder of the Boris Nemtsov Foundation for Freedom and a journalist. So I took part in the protests in Nizhny Novgorod last Saturday. It's my hometown. I was born and raised here. My father was governor of the province of Nizhny Novgorod. And I am happy to say that it was the biggest demonstration in the history of my city. There are different estimates, but I think that around 5,000 people took to the streets, and some other experts say that probably there were bigger crowds there, around 10,000 people actually participated in these protests. There were nationwide demonstrations all over Russia, and in Russia's regions, these demonstrations were really big. It was a big surprise for many and also for the Russian leadership. These were not purely pro-Navalny demonstrations, though he was the main trigger. All that happened to Navalny was very important, and people were infuriated with the fact that he was poisoned and then he was detained on his arrival to Moscow. But it was another thing. I think that many people are tired of Putin's leadership, and so they actually long for change. Second important thing, there were a lot of young people. There were no school children, of course, but there were a lot of students. It's a new generation of people. They are very different from me. For example, I'm 36 years old. They are very open-minded, and they want democracy in our country. They want to have a better future, and they want to have more prospects for themselves. And just to illustrate it, I talked to some young people in Nizhny Novgorod, and I asked them a question, why are you here today? And one young lady answered, I'm here today because I see no prospects for myself, and I don't want to give birth to my children. So I think that these demonstrations were a turning point, and I just want to say that Leonid Volkov has already announced nationwide protests in Russia on Sunday. I think that before that day, some new investigations will be published, and just want to highlight that Alexei Navalny's investigation about Putin's palace was watched by over 80 million people. It's an absolute record. People are really tired with all this injustice and lawfulness. I'm sorry that we don't have law and order in our country. And of course, there is a big gap between the poor and the rich, and between Moscow and other regions. So if you ask me a question about the steps that the European Union can take, I think you have to look closely at the list that was published by Mr. Ashurkov. It was a list drafted also by Alexei Navalny, and it's a request to include some oligarchs and other enablers of Putin's regime on the European Union sanction list. So please look at it closely. And if you have any questions, you can refer directly to Mr. Ashurkov. And thank you so much for this opportunity to be with you today. Thank you, Tsana. Thank you so much for joining us today. Thank you.
Och nu över till den förre statsministern och förre utrikesministern i Finland, Alexander Stubb. God eftermiddag. Good afternoon. My name is Alexander Stubb. I'm a professor and director here at the European University Institute in Florence. I also used to be the prime minister, finance minister, foreign minister of a country that happens to have 1,300 kilometers of border with Russia, namely Finland. And as a Finn, I'm very happy and honored to be invited to this Facebook manifestation, online discussion about the future of Russia and the support of all democratic movements in Russia. I remember in 1991, I was a very hopeful, slightly idealistic and excited student of political science over in the United States at the time. And I was watching the dismantling of the then Soviet Union in awe. I thought that was never supposed to really happen, but it did. And I really firmly believe that this is wonderful. We're going to start seeing Russia moving towards liberal democracy, a social market economy, globalization, and Russia becoming a part of the global community of international law and the rule of law. And certainly for a time, though it was a little bit chaotic, it looked like we were moving in the right direction. But then came the war in Georgia, 08-08-08. Then came the annexation of the Crimean Peninsula. And now we're seeing protests which are being thwarted, free movement which is being thwarted, democracy which is being thwarted. As a Finn, as a Finnish citizen, as a European, as someone who supports and advocates the basic values of freedom, human rights, fundamental rights, and liberal democracy, there is nothing more that I want than for Russia to become a normal liberal democracy. Thanks for fixing this manifestation, and yes, free Navalny. Alex, thank you so much. Thanks. From Latvia, we have the former foreign minister and European commissioner Sandra Kalniete, today the vice president of the EPP in the European Parliament. Please. Hello, dear friends. I would like to join my voice to all who condemn the illegal actions of Russian authorities, which silence the opposition and independent media by imprisoning, shooting, poisoning, and exiling. It is in the interest of the Nordic and Baltic countries to see a democratic and prosperous Russia, and here I join Alex Stubb, with leadership that respects international law, as well as its own constitution and fundamental rights of its citizens. Today, however, Russia is no longer a democratic state, nor a reliable partner. The failed poisoning of Alexei Navalny is only one example of the brutal methods used by Kremlin to maintain power. And I call all Russian authorities to release Navalny immediately and unconditionally. The recent protests against his arrest across Russia are a sign of hope that the Russian people are starting to summon the will to resist dictatorship. Putin's response, cracking down with the brute force of Omon and arresting around 4,000 people, show that he has clearly been learning from Lukashenko. I condemn in the strongest terms the violent detention of peaceful protesters and the disproportionate use of force by Russian authorities. These protesters must also be released without delay. This past week, the European Parliament passed a resolution calling on the European Council to sanction Russian oligarchs related to the regime. Members of Putin's inner circle, as well as media propagandists who have assets in the EU and enjoy freedom of travel across Europe,
These sanctions should also be extended to their immediate family members. We should not hesitate to use the full force of the new European Magnitsky Act to hold accountable those who enable grave human rights violations in Russia. Recent developments have further strained the relationship between European Union and Russia. And now is time to put our principles first. And our new strategy for relations with Russia must emphasize support for civil society, fundamental freedoms, and human rights. Now is the time to critically reevaluate cooperation with Russia, especially regarding projects such as Nord Stream 2, the completion of which the EU must stop immediately. Until this happens, Putin will not suffer meaningful consequences, and we will not be taken seriously. Dear friends, Alexei Navalny and the Russian people have shown extraordinary bravery in fighting for Russia's democratic future. If we do not do our part, our hesitation will be a bitter blow to their fight. Thank you so much, Sandra. Thank you very much. Och som min sista gäst idag så vill jag lämna över ordet till min egen föregångare, men framför allt till Sveriges tidigare statsminister och utrikesminister Carl Bildt. Få Carl kan jämföra sig med dina erfarenheter på det här området. Varsågod. Tack, och jag antar att det nu får bli på svenska. Att börja med det uppenbara. Ryssland är ett väldigt viktigt land. Det är ett viktigt land för oss i Sverige. Det är inte riktigt grannland. Men det är ett viktigt land i vårt grannområde vars fortsatta utveckling vi alltid i rätt hög utsträckning kommer att vara beroende av och påverkad av. Det är ett viktigt europeiskt land. Det är det folkrikaste europeiska landet med 140 miljoner människor. Med en livskraftig och vital och i historien betydelsefull europeisk kultur också. Vi ska aldrig glömma detta. Vi har ett mycket starkt intresse av ett bättre Ryssland, för då får vi ett bättre Europa. Det vi ser inträffa nu är att det händer saker i Ryssland. Det är inte bara det att det var en demonstration i Moskva. Utan vi såg i lördags demonstrationer, det talas om 130 olika platser runt om i Ryssland. Sankt Petersburg, Murmansk, Arkhangelsk, bara för att ta städer som ligger mer eller mindre nära oss. Där man framförallt i de två senaste fallen inte har varit vana vid att se demonstrationer. Det är någonting nytt som håller på att inträffa. Det finns en önskan om förändring. Alexej Navalny, jag känner honom någorlunda efter ett antal sammanträffanden genom åren, tror på sitt Ryssland som han ska göra. Men han tror på ett bättre Ryssland. Och det han arbetar för med alla de medarbetare och unga människor som han har förmått att rekrytera under senare år, det är ju egentligen rätt enkla saker. Det är att ekonomin inte ska tyngas och förstöras av korruption. Det är att man har rätt till fria val, där man kan ställa upp kandidater fritt och där rösterna ska räknas på det sätt som de gör i en demokrati. Att Ryssland ska ha en representativ typ av styre på ett eller annat sätt enligt ryska traditioner, men också demokratiska traditioner. Att Ryssland ska ha en rättsstat som en förutsättning också för den ekonomiska utvecklingen. Och att även medborgare i Ryssland ska ha rätt till full respekt för sina medborgerliga fri- och rättigheter. Det här är ett grundläggande saker. Inte särskilt sensationella. Det är saker som Ryssland har förpliktigat sig till. Ryssland är medlem i Europarådet, som har världens tydligaste och mest ingripande bestämmelser när det gäller respekten just för mänskliga rättigheter. Ryssland är medlem i OSCE, eller OSSE som vi säger ibland, Organisationen för säkerhet och samarbete i Europa. Och så kallad tredje korg är mycket tydlig också när det gäller de här värderingarna. Och därför är det absolut ingen inblandning i Rysslands inre angelägenheter. Det är respekt för de värderingar och de förpliktelser som också Ryssland har åtagit sig. När vi säger att Alexej Navalny, han ska inte förgiftas. Han ska inte arresteras. Han ska inte tystas. Det som han står för och det som tusentals, tiotusentals, hundratusentals stod för på gatorna runt om i Ryssland i lördags, det förtjänar vårt stöd. För att det är ett uttryck för en vilja om ett bättre Ryssland och därigenom ett bättre Europa också för oss. Stort tack, Carl.
Och tack till alla er andra som har medverkat här idag. Och ett stort tack till er som har lyssnat och visat ert stöd här idag. Det här handlar om demokrati i Ryssland, men det handlar också om den liberala demokratin i hela Europa. Om att både vinna demokratin och friheten och att gång på gång återvinna demokratin och friheten. I det arbetet har vi alla en uppgift. Vi tar det med oss från idag. Stort tack för att du var med idag. Tack. Hej då.